Hej! Idag ska vi titta lite på hur man skapar ett iTunes-konto utan att behöva ha ett kreditkort. För att göra detta klickar vi helt enkelt på den här knappen som heter App Store. App Store är Apples sätt att distribuera appar till iPhones, till iPads och även till Mac. Apparna är uppdelade i olika kategorier men även i gratisappar och betalappar. Sen finns det också appar som är gratis men där man kan köpa olika funktioner inuti appen. För att vi ska kunna skapa det här iTunes eller App store kontot så är det viktigt att vi väljer att installera en app som är gratis. Och Det ser vi här uppe. Eh, har vi ett gäng olika. Det ser att det står gratis under. Och ja, Vad ska vi välja? Vi väljer en liten kokbok här. Så när man klickar på den så får vi upp den här rutan. Och Här ser vi det som jag pratade om, att den här appen erbjuder köp inuti appen. Så den är gratis att ladda ner, men du kan köpa tillägg till appen inuti den. Men vi ska nu ladda ner den och då klickar vi på knappen som heter gratis. Och Då får vi upp installera, så vi klickar där. Här kan jag nu logga in med ett Apple-id om jag redan har, eller skapa ett nytt, vilket vi vill göra just nu. Så jag väljer det land jag finns i. Sverige är förvalt här. Klickar på nästa. Sen så kommer det här licensavtalet som är på 38 sidor, eh, som alla läser igenom givetvis. Vi klickar på godkänn. Och godkänn en gång till. Och Nu är det dags att börja fylla i lite olika grejer här. Så Vi börjar med en e-post och ett lösenord. Lösenordet behöver då ha ett visst, en viss uppsättning av tecken. Minst åtta tecken ska innehålla siffror, versal, gemen. Säkringsinformation det är så här, olika frågor som man kan behöva svara på ifall man glömmer bort sitt lösenord eller det finns problem med sitt konto. Så att vi väljer helt enkelt här. Och Vi kan också ta en alternativ adress som är en backup adress som man kan få sitt lösenord skickat till. Sen så behöver vi fylla i när vi är födda. Och Sen så kan vi välja här om vi vill få information via e-post från Apple. I mitt fall så klickar jag bort de här. Därefter klickar jag på nästa. Och Här ser vi nu olika val. Vi vill vi koppla ett kreditkort till, ett kontokort, så att vi kan köpa appar och funktioner, då väljer man det här och man får fylla i sina kortuppgifter och liknande. Men vi vill ju skapa ett konto där vi inte behöver ha ett kreditkort. Och Ska vi då köpa olika appar och funktioner så kan vi använda till exempel presentkort som går att köpa via Apple eller Pressbyrån. Och olika affärer. Så har jag något presentkort redan nu så kunde jag ha fyllt i det här, jag har inte det. Och så ska jag fylla i, min... jag ska fylla i mina kontaktuppgifter här igen. Och här ser vi nu att jag har fått ett äh, verifieringsmeddelande som skickas till min e-postadress. Så för att det här ska bli slutgiltigt och äh, att Apple ska veta att jag är en äh, riktig person så behöver jag nu gå till min äh, inkorg, mitt i mitt e-postprogram, klicka på den här länken som finns i det här meddelandet jag har fått och därefter så är kontot klart att använda och jag kan Ladda ner appar och liknande saker på min iPad, iPhone eller på min Mac.